Ja, prylar som du inte har hämtat ut på förrådet, de är livsfarliga för de kan självantända. Så där brukade det ju låta. Men nu känns det som vi har släppt det där med brandfaran lite grann och istället så handlar allting om hur saker och ting ser ut i mörker, lyser i mörker. Så idag tänkte jag vi skulle reda ut det här med kamouflage, infrarött, termiskt. Ja, det här också för den delen. Jag har ju kamouflerat mig just nu, från topp till tå, men i den här miljön så kan vi konstatera att det här är inte ett speciellt effektivt kamouflage, eller hur? Och poängen är att påminna dig om att kamouflage i första hand inte är en fråga om produkternas egenskaper, klädernas, ryggsäckarnas, bältenas egenskaper. Kamouflage handlar ju om kontrast. Kontrasten mellan mig och min omgivning. Ja, det är stort fokus nu på att om du går och köper någonting på stan så måste du absolut se till att det är IR-dämpat så att du inte lyser i mörkret. Det är nästan som man kan få för sig att det finns utrustning som vi kan köpa som blir osynlig av. Jag tänkte jag ska reda ut begreppen lite grann så du vet vad det är vi pratar om när vi snackar IR-dämpat. Först och främst då, om vi bara förhåller oss till det vi faktiskt kan se med det mänskliga ögat i dagsljus, så är det som vanligt för oss att vi människor, vi har våra begränsningar, vi är inga superhjältar. Vi lever faktiskt i en väldigt begränsad del av verkligheten om vi ser till all den strålning som finns runt omkring oss. Om du tänker dig ett piano, ett jättestort piano med tusentals tangenter, och nu ska vi inte tänka på hur de låter de här tangenterna utan vi ska tänka på vilka vi kan se. Om det här pianot skulle vara 100 meter brett för att representera all strålning så kan vi bara se några millimeter här i mitten. 3 tangenter, vi kan se rött, grönt och blått. Och sen genom att blanda rött, grönt och blått då, så kan färgreceptorerna i våra ögon triggas på olika sätt och så upplever vi alla möjliga färger. Får vi full signal på alla 3 så upplever vi bara starkt vitt ljus och sen fallande så. Men bara för att vi är begränsade till det så betyder det inte att det här andra inte finns, utan det finns en mängd olika elektromagnetisk strålning runt omkring oss som vi inte kan se. Vi har högfrekvent i det ena området och det är den som är skadlig för oss. Här finns UV-ljus som vi måste ha solglasögon eller solkräm för att skydda oss emot, och röntgenstrålning och gammastrålning, alltså sånt som man använder i sjukvården för att strålbehandla sjuka människor för att döda cancerceller. Farlig strålning. I det andra området så har vi lågfrekvent strålning. Här finns massvis med strålning som är helt ofarlig för oss. Först har vi det infraröda spektrat och sen massa olika former av radiovågor. Alltså radio, tv, wifi, bluetooth. Det här som pågår nu mellan mikrofonen och mottagaren på kameran. Massvis med strålning. Vi bara badar i lågfrekvent strålning som vi inte kan se. Men bara för att vi är begränsade så är det inte säkert att vi accepterar den här begränsningen. Vi människor, vi har ju 2 superkrafter åtminstone. Den ena den är ju att vi kan samarbeta på ett sätt som gör att ingen annan levande varelse på den här planeten kan konkurrera med oss. Gör vi saker tillsammans så är vi svåra att stoppa. Den andra superkraften den är ju att vi kan bygga verktyg. Vi kan hitta på tekniska lösningar. När vi är begränsade så kan vi inte flyga, så kan vi bygga en maskin som vi kan flyga i, och kan vi inte hålla andan mer än några minuter under vattnet så kan vi bygga maskiner för att hjälpa oss med det med. Kan vi inte se mörkret så kan vi såklart bygga tekniska maskiner och lösningar som hjälper oss även med det. Och då kommer vi till bildförstärkare, och när vi pratar bildförstärkare så pratar vi 2 olika metoder här kan vi säga. Och den ena, den som vi först och främst brukar förhålla oss till, det är ju den som vi kallar kort och gott för bildförstärkare. Och den är ju som det låter, den är ju en apparat som hjälper oss att förstärka befintligt ljus. Vi pratar fortfarande om befintligt ljus. Det är för svagt för att du och jag ska kunna se i det med blotta ögat, men det finns något ljus där ändå. Kanske från stjärnorna eller månen eller en IR-belysning eller någonting sånt. Då har vi alltså rört oss in i det infraröda spektrat. Och i det infraröda spektrat så får vi hjälp att se, precis på samma sätt som vi ser i dagsljus, hur väl befintligt ljus reflekteras eller absorberas.
Och då vet du att olika material, olika vegetation reflekterar ju ljus på olika sätt. Någonting som är svart, typ som fuktig jord eller vatten, det kommer ju absorbera ljus och inte reflektera någonting i princip. Så att vatten i en bildförstärkare blir ju kolsvart. Medans snö och is å andra sidan reflekterar, ja, om inte 100% så kanske åtminstone 90% av ljuset. Men det här betyder ju då att vissa saker ska faktiskt lysa i mörkret. Du vill ju att din snöblus ska reflektera lika mycket som snön, kanske 90%, för att smälta in i en snöig miljö. Och på samma sätt så måste du ju tänka om du använder exempelvis sprayfärger för att IR-behandla saker. Då blir det ju viktigt hur sprayfärgen reflekterar ljus. Snarare än bara vilken kulör den har, så att säga. Så det du vill uppnå kort och gott och liksom hela fokusområdet, det bör ju vara då på hur väl ditt plagg reflekterar ljus i det infraröda spektrat. Så det vi pratar om när vi pratar om att våra plagg är IR-behandlade, det är ju egentligen bara kort och gott att de beter sig på samma sätt i det infraröda spektrat som de gör i dagsljus. Nu kan jag inte visa hur det här ser ut i vår utrustning eftersom vi får inte filma och den förmågan är inte till för allas ögon, om man säger så. Men vi kan titta på det rent principiellt. Du ser här att jag har i dagsljuset i den vanliga kameran så har jag en svart t-shirt och en svart ryggsäck. Men om vi byter till IR-kameran så ser vi att det svarta inte längre beter sig som svart. Så det du vill säkerställa med IR-behandlade saker, det är att de kort och gott beter sig på samma sätt i det infraröda spektrat som i dagsljus. Det andra spåret vi pratar om, det är det som vi kallar för värmekameran eller värmesiktet. Vi befinner oss fortfarande i det infraröda spektrat, men vi har rört oss längre ut på det. Och då pratar vi inte längre om att få hjälp att se befintligt ljus och hur väl det reflekteras eller absorberas, utan nu pratar vi om värmestrålning. Och värmestrålning kan vi ju se på grund av att den strålar. Alltså här får vi hjälp att se hur väl någonting emitteras. Och eftersom vi då ser strålning så kan vi ju se genom sånt som annars begränsar oss, som partiklar, sot och rök, på ett sätt som inte annars går. Just nu strålar jag ju värme. Jag strålar kanske inte 37 grader, men säg att jag strålar 27 eller något sånt genom kläderna där jag står. Och eftersom omgivningen är kallare än mig så blir det en stor kontrast och då får vi en fin värmesignatur här. Då kan vi mäta den kontrasten i värmesiktet. Men om jag skulle ställa mig mot en bergvägg exempelvis som har legat i solen, som håller 27 grader, ja, då blir jag osynlig helt plötsligt. För då kommer vi tillbaks till hela poängen med kamouflage. Kamouflage är inte frågan om, nödvändigtvis bara i alla fall, hur egenskaperna i materialen i dina kläder ser ut. Utan kamouflage handlar ju om att smälta in i omgivningen. Och att smälta in i omgivningen är ju en större fråga än hur väl IR-dämpad allting du har på dig är. Att smälta in i omgivningen kan ju handla om alla möjliga perspektiv. Det kanske är som så att ditt största problem inte är om fickorna du har på dig är IR-dämpade. Det kanske är deodoranten du drog på dig för 3 timmar sedan när du äntligen fick duscha. Det kanske är den som verkligen sticker ut från omgivningen, din doftsignatur. Eller så kanske det är oväsen, det låter en massa ifrån er. Det kanske är det som blir en kontrast som gör att ni röjer er, va? Eller så kanske det inte alls är ett problem att vi sticker ut. Det kanske är som så att vi ska synas, att vi har till uppgift att synas. Många av oss kommer ju via en skarp aktivering och få en bevaka-uppgift. Och att bevaka bygger ju på 3 saker. Du ska observera, rapportera och försvåra. Och ett sätt att försvåra är ju att synas, att göra det tydligt för omgivningen att här finns det någon som bevakar. Så att, återigen, min poäng är inte att dissa fokus på huruvida ett plagg, ett material är IR-dämpat eller inte. Det är jättebra och jätteviktigt att vi vet
hur de saker vi köper och skaffar beter sig. Precis som att det är viktigt att vi vet hur de beter sig om de utsätts för stark hetta, så vill vi veta hur de beter sig även i det infraröda spektrat. Men det kanske inte är som så, för många av oss i alla fall, att hur väl vi löser vår förmåga står och faller med hur exakt varenda penal vi har på kroppen är IR-dämpad eller inte. Så ibland tänker jag att det kanske blir lite för mycket fokus på det bara för att vi har fått en del coola nya prylar just nu. Så, håller du inte med? Ner och skriv av dig. Tycker du att jag förklarade det här på ett luddigt, svårbegripligt sätt? Ja, men hjälp till, förklara bättre. Har du frågor, bidra med dem också, så fortsätter vi och hjälper varandra att berätta hur vi tillsammans ökar vår förmåga. För kom ihåg, det var ju vår första superkraft. Gör vi saker tillsammans så är det i princip omöjligt att stoppa oss. Hoppas du lärde dig något nytt. Hoppas vi ses om en vecka.